Jag är Leif, den slaktande sheriffen som har startat rökeri i Muskö, Vävdö. Det kommer ända ifrån barnsben när jag som fyraåring stod inne i vebon och smygtittade på bondslaktaren. Och sen när man var 6 år då fick man krypa ut och hjälpa till med kniven och raka. 16 år då åkte jag och tog professionell utbildning på det här. Så jag är professionell slaktare. Det är att ett lokalt kött, färsk och svensk råvara. Och sen röker man det här efter gammal tradition och då får man en mycket, mycket bra hållbarhet. Det är ett hantverk som jag säger, riktigt hantverk. Och smaken är lång, ljuvlig, god, mild. Den är hur mycket som helst, den är bara bra alltså. Den är fängslande god brukar jag säga och det var jäkla svårt att översätta. Jag skulle få översätta det till engelska och då var det Yale god. Det var nog inte riktigt rätt. Jag är självutnämnd sheriff. Jag gjorde en resa i Amerika från kust till kust för 10 år sedan. Och jag tror man är präglad av, som en liten grabb här på 60-talet, bröderna Cartwright hos de där 4 bröderna. Och då kom hatten, så jag har ingen tillfällighet att jag har hatt. Så jag använder alltid en fin hatt, en vardagshatt och sen lite av varje. Så att jag har 3 stycken på gång hela tiden. Så jag försöker att köra en fin hatt när man kommer ut i butiken med skinkan och så här. Och när jag går hem och jobbar då kör man en vardagshatt, rakt som inarbetad då. Det är hatten och skinkan och slakten som är rödaste trådar. Men smaken ska ju vara ljuvligt god och det är den. Och sen ska man ha en väldigt bra hållbarhet när man röker på det här sättet. Vi tänder ett V3 som är alveden, krydda med enris, har en tunna vatten. Och tiden får jobba och det kan nu då ta längre tid. Men alltså det här gör vi för att vi ska få en väldigt bra hållbarhet på grejerna. För jag har alla recept sitter här i fingrarna. Det är jättesvårt att skriva ner på papper exakta mått och allting då. För man måste ha känslan och synen och se på köttet. Där har du en grej när man röker också. Att man måste se på, man ser när det reder sig bra. I stekpannan eller in i röken eller vad som helst. Det reder sig som man säger. Och det är väldigt svårt att få ner i ett recept. Ja. Rökning är ju då en process som man kan säga och då är det färskt kött som man gör någonting med och då är det första steget rimma som man säger, man saltar det och det är redan där en konservering och sen när det är saltat då ska det plockas upp in i röken och in i röken då har man först en torkfas och sen en rökfas och när det är klart då gör jag en varmrökning. Idealiska temperaturen när jag har tänt röken, upp till 70 grader, sen ska det gå på 70 grader hela tiden. Så när det är klart där inne, då tar jag ut den, spolar av den, då blir det lite sot på den, spolar av och så åker den in i kylning. Och där ska den sen mogna. Det är en utmaning att se om man kan fixa det här godast av alla. Jag är helt enkelt en vinnartyp. Jag måste vara bäst, annars så ger jag mig inte. Det finns inget annat. Bäst bara. Jag accepterar bara absolut bästa. Är det någon bit som jag är tveksam om, ta bort den. Jag vill inte sälja den för att du ska komma till mig och handla 100 gånger. Jag kan lura dig en gång, men sen lurar jag inte flera gånger. Det bästa med sådana här samarbeten med Eckerlinjen och det är att man kan få hit köksmästaren, visa vad jag gör, tipsa, ge idéer och utveckla tillsammans. Om man tittar på kockarna där nu då och köksmästaren så är de helt otroliga på att hitta egna idéer och förädla också. Och att utveckla, förädla, använda, de är ju väldigt moderna. Jag är lite efter där när det gäller, de har så mycket moderna grejer så jag tycker ibland att det där är lite onödigt. Men det är bra också. Man måste ju ge sig när det är bra sen till slutet.